Franska revolutionen 1789. Lärandemål: kunna redogöra för orsakerna till franska revolutionen och kunna redogöra för den franska revolutionens förlopp. Före den stora revolutionen. Kungen var enväldig, det vill säga han bestämde allt. Han bestämde vilka lagar som skulle finnas och han bestämde hur man skulle döma vid brott mot de lagarna. I Frankrike var människorna indelade i tre stånd. Det första ståndet var adeln. Adeln betalade ingen skatt. Det andra ståndet var prästerna och prästerna betalade inte heller någon skatt. Och det tredje ståndet var alla de andra och det var de som betalade skatt. Präster och adel omfattade ungefär 2% av befolkningen och det tredje ståndet 98% av en folkmängd på 26 miljoner. Det här är en bild på första, andra och tredje ståndet. En karikatyr från 1789. Här ser man då det tredje ståndet i form av en gubbe som tvingas bära upp de två första stånden. Bakgrunden till franska revolutionen. Ja, vi har ju upplysningsfilosofernas tankar som ni läste om i förra avsnittet. Där man börjar ifrågasätta hur saker och ting förhåller sig. Hur det är att kungen ska bestämma allt. Och så. Som vi har haft den amerikanska revolutionen. Där Frankrike har varit med och deltagit och stöttat de amerikanska revoltörerna. De som gör revolution mot England. Detta har kostat mycket pengar och kraftigt höjt statsskulden. Så Frankrike har knappt några pengar kvar. Det är lågkonjunktur i Frankrike, stor arbetslöshet. Det är också missväxt. 1788 har man missväxt, vilket gör att 1789 så är det väldigt ont, väldigt lite bröd. Man har ont om mat. Samtidigt så höjer adeln skatterna för att de ska få in mer pengar på sina gårdar. Hovet lever lyxliv. Och man har en kung som spenderar jättemycket pengar trots att det inte finns några pengar. Så man får låna pengar hela tiden. Så människorna har det dåligt, arbetslösa och har lite mat. Samtidigt som adeln höjer skatterna och hovet lever lyxliv. Kungen hade alltså inga pengar efter det amerikanska kriget. Och därför bestämmer sig kungen att han måste se till att få in pengar och började fundera på om inte adel och präster ska börja betala skatt. Adeln tycker inte detta är någon bra idé och menar på att om kungen ska höja skatten eller se till att de ska betala skatt så måste han samla riksdagen först. Det har man inte gjort i Frankrike på över 150 år. Men kungen går med på det. Kungen är en svagare kung så han går med på att man ska samla riksdagen. Och i riksdagen så har adeln som grupp en röst, prästerna en och så tredje ståndet en röst. Det gör att adel och präster kan rösta nej till kungens förslag. Tredje ståndet däremot tycker att varje delegat ska ha sin röst. Tredje ståndet betyder 600 delegater, adeln av 300, prästerna av 300. Kungen vägrar dock att gå med på detta. Så tredje ståndet bestämmer sig och säger att de är nationalförsamling. Det är bara de som kan bestämma angående skattehöjningar. En del adelsmän och präster går med i nationalförsamlingen och de tycker det är en rätt så bra idé. När detta händer så inser kungen att han kommer förlora och kungen går med på att nationalförsamlingen är Frankrikes riksdag. De som är med i nationalförsamlingen, de bestämmer sig att de ska inte splittras eller upplösas förrän det att de har en ny konstitution. Nationalförsamlingen påbörjar ett arbete om ett nytt sätt att styra Frankrike. Vad händer då? Jo, när nationalförsamlingen sitter och diskuterar så blir kungen lite rädd. Så han tar sina soldater till Paris och ställer ut dem på ställen i Paris och kring slottet. Det går då ett rykte bland människorna i Paris att soldaterna är där för att de ska döda en massa människor.
Så människorna samlas och tågar mot Bastiljen, som är ett fängelse. De stormar fängelset och tar de vapnen som finns där. Detta är den 14 juli 1789 och därför 14 juli är Frankrikes nationaldag. Kungen har inte nu längre kontroll över Paris. Ett demonstrationståg av hungriga kvinnor går till kungens palats och kräver att han ska öppna kungens brödförråd för att ge folket bröd. Kungen går med på kraven och tvingas följa med in till Paris så att folket kan hålla koll på honom. Adelsmännen som befinner sig både i Frankrike, både i Paris och ute på landsbygden, många av dem flyr utomlands. 1789 är ett oroligt år i Frankrike. 1790-91 stabiliseras det, alltså det blir lugnare. Och 1791 kommer nationalförsamlingen fram med en ny författning. Denna författning säger att staten tar över kyrkan. Kungens makt begränsas. Makten ska ligga hos nationalförsamlingen. Man ska ha rösträtt. 3/4, alltså 75% av männen, får rösträtt. Det är de som har lite mer pengar. Detta leder till att borgarna får mer makt, men de fattiga blir fortfarande utan makt. Kungen sitter kvar, men hans makt begränsas av lagar. Man kallar detta för en konstitutionell monarki. Det är precis det vi har i Sverige, fast här har kungen ingen makt. Detta är till skillnad från absolutismen som vi hade tidigare, och kungen bestämde precis allting. En sammanfattning. Orsakerna till franska revolutionen. Tredje ståndet vill vara med och bestämma. Människorna i Frankrike lider av hög arbetslöshet och lite mat. Och kungen har lite pengar och måste höja skatten. Vad händer då? Jo, det blir revolution och nationalförsamlingen bildas. De hungriga människorna attackerar och tar över både Paris och landsbygden och adeln flyr. Nationalförsamlingen skriver en ny författning, men de fattiga får ingen makt.